Prins Carl Philip, Sofia och lille Alexander har fått vänta länge på sin flytt från sjöpaviljongen vid Drottningholms slott till Villa Solbacken på Djurgården. Men nu är det klart. Totalrenoveringen av tvåvåningsvillan har tagit tid och stoltserar med fyra sovrum, badrum och allt som kan behövas. Carl Philip och Sofia har redan lille Alexander och i september väntar familjen tillökning. Huset har fått en mer öppen planlösning än tidigare. Igår var det full aktivitet utanför Villa Solbacken med hantverkare och andra bilar som har samband med flytten och som var på plats vid prinsparets nya bostad. Nyfikenheten runt flytten har annars varit stor. Villa Solbacken byggdes 1930. Prins Bertil har ägt huset och själv bott tillsammans med prinsessan Lilian. För 20 år sedan testamenterade han villan till Carl Philip. Och nu blir Villa Solbacken alltså ny bostadsadress. Expressen har sökt hovet.